Då ska ni vara hjärtligt välkomna till ytterligare ett avsnitt av Allt om Gear Podcast. Jag heter Ulf Edelalm. Och jag heter Fredrik Heghammar. Ja. Vad ska vi snacka om idag? Jo, det ska jag tala om för det. Vi ska prata om gitarristernas, eller elgitarristernas, Mount Rushmore. Och vad är det? Det kommer vi in på sen. Det kommer vi in på alldeles <laughs> strax, precis. Och sen så har då följt en ny gammal bekantskap i form av en Asher ElectroSonic-gitarr. Snyft, ja. Ja, eller hur. Och sen i veckans pryl så testar vi en pedal från Bitronix som heter Wannabe. Wannabe. Så häng med. Ja, ja. Mount Rush More. More. Ja. Det är alltså det här eh, monumentet, kan man ja. säga, eh, i USA. Det är ett, ett berg eh, i South Dakota, tror jag det är, som på början av första halvan av 1900-talet byggdes eh, som ett monument över fyra extremt viktiga presidenter. Och, så det är inte uthugget, det är byggt alltså? Ja, det är uthugget, det är, nej det är skulpturerat ur, ur ett berg. Ur, ett berg alltså. precis. Så de har, de har inte i sann amerikansk anda byggt där? Nej, utan, nej precis. Så de, jag jag förstår så har de liksom, nej, det, är, det är så papier Ja, <laughs> precis. Och, och Mount Rushmore är har ju ett så här nationellt monument där. Och jag ska bara försöka hitta... Det är presidenter. Vem det är. Ja, presidenter. Jag ska bara se om jag hittar, bara för, för skojs skull, berätta lite grann. Uh, av vad det, vilka det är. har gör... Sett det i tusen filmer. Ja, men eller hur. Och det är då, det är naturligtvis George Washington förstås, det är mm. Thomas Jefferson och det är Theodore Roosevelt och Abraham Lincoln. Yes. Ja. Fyra giganter inom, uh, inom amerikansk historia och politik. Mm. Och vad har vi, uh, allt med med dem att göra? Jo, det är tack vare Mike Svensson, våran vän som vi satt i Umeå här på Umeå <laughs> Guitar Show och drack bärs och, och han gav mig en idé. Ja, alltså, han har gett oss många bra ämnen. Eh, Supertack för det. Jimmy och Mike, ni är hjältar. Eh, och tack som sagt Mike. Och han sa, men prata om gitarristernas Mount Rushmore. Och, eh, och det kan man ju göra, men vad har man då för kriterier? Ja, du har satt upp lite kriterier. Ja, och eh, jag tycker att vi ska göra på två sätt. Vi ska dels ta kriterier, alltså det finns ju ingenting som heter objektivitet. Men alltså, kriterierna är viktigast nyskapande och störst kommersiellt. Mm. Alltså, det räcker inte med att vara, ha sålt miljoner plattor, utan du måste vara på något sätt nyskapande och viktig för gitarrismen. Yes. Och då kanske vi snackar i första hand elgitarrister. Det finns ju både klassiska och jazzgitarrister som vi kanske får med på de här listorna ändå. Men i första hand tänker jag väl kanske Elgitarrister. Ja, det då. blir ju från våra referenser ja, och våran exakt, värld. Precis. Så vi ska alltså, no pun intended, men mejsla ut. Ja, exakt. Fyra <laughs> stycken personer på ja. vårat gitarristberg. Ja, precis. Och då tänkte jag som sagt, de här kriterierna först då. Eh, alltså mest nyskapande, störst, kommersiellt, viktigast. Eh, och det är ju en tolkningsfråga förstås, men den finns ju någon form av Ja, allmängiltighet i hela. Sen tänker jag att man skulle kanske ta sina fyra egna Mount Rushmore, ja. som inte har någonting med någonting att göra med än att det man själv personligen tycker är viktigt. Exakt. Ja. Vill du ha äran att börja? Jag tror ja. att vi kommer ha några gemensamma här. Ja, men ja. Jag kan börja med en för mig ganska självklar när du sa det här och jag tror att det här kvalar in. Mm. Det är alltså Jimi Hendrix då. Ja. Han för mig måste ju vara där. Ja. Jag tror att han är ett mål. Jag, jag tror inte det finns någon... För det här handlar inte om vad man tycker och tänker, utan man sitter tillbaka på vad han, som Jimi Hendrix har betytt. Ja, men lite också vad man tycker och tänker. Ja, men lite min, så, min, min, Som vad jag tycker så här. Det, men, men absolut, han har ju betytt allt. Det man kallar så här viktigt, ja. Nyskapande definitivt. Mm. Kommersiellt framgångsrikt, ja visst. Hans genomslagskraft var mm. stort även kommersiellt. Han, Fortfarande. Han, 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 alltså Jimi Hendrix är en sån här gitarrist som även icke-gitarrister har känt till i många år. Liksom. Mm. Så att jag, jag delar den, uh, den varianten. Ja, men Absolut, mm. och han har betytt så mycket för folk i generationer. Mm. Och också så här precis som då andra <laughs> Men andra betydelsefulla gitarrister har liksom satt bluesen på kartan fast i annan form. så att säga. Mm. Och det, det där har liksom gått i omlopp hela tiden. Det är inte bara en cirkel som är sluten utan det är många cirklar som är ja. slutna. Mm. Och man kan ju bara fantisera över vad en sån som Jimi Hendrix hade gjort idag ja. på sitt instrument. Om han hade fått en så lång karriär som... Ja men till exempel Jojje Wadenius, mm. som inte är med på min lista, men nej, som nej. jag aktar högt. Honorable mention. Ja precis, för han ja. Är, det, det är det där kommersiella som inte han lever upp till riktigt där, även om han spelar på tusen Men eh, nu förstår vad jag menar? Ja. Men jag, Att man får ja. still going strong, som mm. han gör, mm. om, om Jimi Hendrix hade gjort det, vad hade han hållit på med idag? Ja, det, är, det är många som har debatterat det och mm. Det finns de som säger att han skulle kunna ha utvecklat det och gjort liksom 20 år karriär, 30 år till och bara liksom fört det vidare, vidare. Eller så hade han pikat 70 och sen så bara dekat ner sig. Mm. Det är ingen som riktigt vet Nej. faktiskt. Men, men ja, intressant. Nej, men för mig mm. så är jag, utöver de här kriterierna, så det jag gillar med Jimi också är faktiskt hans sång. Mm. Jag tycker att liksom, låtarna, sång, sättet att sjunga mm. och jag tror också att det har för mig, det har blivit mer och mer på sista tiden att jag liksom tänker på vad de sjunger. Det låter hemskt när jag säger det. Mm, Men alltså mm. så här, texter och sånt mm. har under min uppväxt inte varit lika viktigt för mig. Utan jag, har ett, jag har mer lyssnat efter så här, rytmiska, coola fraseringar mm. och sånt. Mm, mm. Um, kanske, och Jimi Hendrix lite grann som blåsare. Mm, Jimi mm. Hendrix har det där liksom. Mm, mm. Och coola melodier, alltid så här, intressant, kul, aldrig så här tjocka, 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 tungt utan liksom mm. för, det är också coolt. Men nu mm. förstår ni vad jag menar. Nyskap, mm. ja, nyskapande verkligen. Ja. Och intressant framförallt. Ja. Det, men han, han, jag tycker han är klockren och fyller alla de kriterierna. Och när jag gått upp och googlat liksom på nätet om just då Mount Rushmore Morel Topp så är ju han en som ingen inte har med på sin lista. Så, att säga. Nej, så han, är, han, han, han är egentligen den minst kontroversiella i detta knippe. Så jag har honom också förstås. Okej, okay, då ja. har vi tre platser kvar att slåss om då. Ja, faktiskt. Att, och det är äh, nu det börjar bli intressant. Ja. Jag ser mig nästan eh, Jimi Hendrix då, när jag står framför berget. Han är längst till höger och han har sitt det här eh, Smilet Ja, förstås. Han ler ner. Förstås. Ja. Och solen går upp i söder och, ja. Mm. Mm, mm, mm. Ja, ska du vilja? Ska jag? Nej, jag gjorde ja. precis, så det blir ja. varannan här då. Ja, ja, precis. precis uh, Jag har haft svårt här och jag skrev inte in det här namnet först. Men sen så har jag nog kommit fram till att en av en annan hjälte här som kanske måste flytta på sig. Men det här är intressant, det är därför vi ja, gör det här. Okej, okay, sure. ja, kör. Uh, Chuck Berry. Oh, wow. Ja. Och han är egentligen längst till vänster där George Washington är, för han är ju fadern till mm. modern elitarism Ja, och man kan tycka så här, Chuck Berry, ja, men Johnny B Good, Maybe alla de här klassiska låtarna mm. som också satt i gitarren i, i fronten. Mm. Liksom. För jag menar, man kan ju säga att, alltså, snackar man Elvis till exempel, så var ju han, liksom Sist spelade lite gitarr, men det var ju Scotty Moore som stod i bakgrunden och lirade. Men, ja. men Chuck Berry, han satt ju verkligen i gitarren lika långt fram mm. som, som låten och sången. Och Aha. han var nyskapande, inget snack. Liksom. Han var en av de första som började använda mm. dist och köra liksom, rock roll licks mm. även om det var blues-licks, lite omvandlat. Mm. Men han var ändå tidig med det. Kommersiellt genomslag, absolut. Och snackade med alla som alltså boomers hitaristerna alltså 40-talisterna, Stones, alla mm. de här, så nämner alla Chuck Berry som en gigantisk influens. Liksom. Mm. Alltså, och frågade alltså Jimmy Hendrix, skulle han säkert kunna sagt, Chuck Berry som en av dem, ihop med alla blues-hjältarna. Så att... Eh, ja, Johnny Good” var nog den andra låten jag lärde mig spela upp på ja. och, och, Fel såklart, ja. men, men gott nog. Och, och det här är också, jag menar, hur många, femtio, mycket 50-talsmusik är det idag som fortfarande har, alltså det, det finns det också, men alltså gitarrister från den eran som fortfarande snackas om till viss del i alla fall. Så jag, jag, jag försökte ditcha honom och ta ja. andra gitarrister som ligger mig närmare om hjärtat före. Men sen kommer de här kriterierna, viktigt, nyskapande, kommersiellt. Och då, han var, han har för mycket... Ja, där, jag, han har för mycket tyngd för att inte hamna på listan om så. Eftersom mm. jag inte har han på listan mm. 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 så är han ju, sitter han på bänken fortfarande. Ja. Det blir ju så, eller mm. hur? Absolut. För att vi mm. måste komma överens om platserna. Mm. Jag tycker att det var en oerhört bra kandidat. Mm. Men jag är inte redo att släppa in honom i berget än. Nej. <laughs> <laughs> eh, utan... För, för, det, för det är det här, det är nu... Det är nu det bara blir intressant. Ja, och det är nu de här liksom, kriterierna... Mm. Ja, för din bedömning, viktigast, vem fan bestämmer det? Och eh, störst kommersiell, det kan man ju kolla på, ny ja. Nyskapande är också så här. Ja, ja. ja. ja men jag, jag, jag kör min fjärde på listan. Andra, va? Ja, fast nu, jag har ju ett, två, tre, fyra. <laughs> okay. Det spelar ju ingen roll. Det är inbördes... O, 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 vad säger man? O, inbördes... Ordning. O, oberoende... Ja, ah, skitsamma. Ah. Nej, men jag måste ju slå ett slag för Yngve Malmsten. Oh, ja. Ah. <laughs> eh, för Yngve Malmsten, eh, alltså jag hade andra stora namn här också. Ska man säga dem Jag tycker vi tar dem först, så kan vi ta bubblare som vi har tänkt på. Liksom, Okej, okay. det blir så svårt att säga då varför jag, valt Yngve, varför jag inte valde Richard Blackmore. Jag måste ju på något sätt säga det. Ja, ja men det kan du säga. Eh, Motivera liksom. Blackmore är en bubblare, mm. absolut. Eh, mm. Men... Yngwie Malmsten har betytt så mycket. Han, nyskapande, check, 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 check. check. Mm. Kommersiell, check, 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 check. check. Alltså han skapade hela den här neoklassisk-scenen får man väl ändå ge honom. Mm. Mm. Influenser självklart från Uli Rott och från Blackmore alla de här. Mm. Uh, men ja, vi får vara stolta över Ingve. Han är Absolut. fantastisk mm. och, och still going strong faktiskt. Mm. Mm. Uh, jag, jag tycker att han förtjänar en Plats på berget. Ah, okay. mm. eh, också för den svenska fanan. Aha. Och jag håller med dig om det du säger. Men den på bänken. Men en på bänken. <laughs> ja. Det finns andra tungviktare som jag inte tycker... Ah. Som jag inte kan förbise på Vingves bekostnad. Eller? Det är helt okej. Okay. Ja. Eh, mm. ja, vi den var vi lämnar där nu. Ja. Men, ja. men för mig så var det, alltså precis som jag tror alla i min ålder, Uh, jaw dropping, alltså. När ja. Rising Force-plattan kom alltså. Mm, mm. För det var det första jag hörde av honom. Ja. Uh, det var... Oh, holy shit. Mm. Motherfucker. Alltså. Ja. Det, det enda man skulle kunna säga med honom är att han har inte den här uh, genomslaget i tiden så att säga. Som många av de andra. Som både Hendrix och Chuck Berry kanske har haft. Liksom en låtar som fortfarande spelas. Men... För du har ingen låt som N du nynnar nej, till som ingen har gjort. Det köper jag. Mm. Men... Du kan stoppa de flesta på gatan och eh, de kan nog säga Yngve Malmsten tror jag. Okej, okay, fair enough. Fair mm -hmm. enough. Men mm. jag håller med dig, inte mm -hmm. hittarna i världsliga hittarna som Nej. de, är. De, eh, den som vi har valt redan och den som sitter på bänken. Nu mm. är det ganska skojsigt på Bänken. Ja, du, Vi får se till att hålla flaskorna du är det, borta. Du, är det är ett jävla drag på bänken, <laughs> för det sitter ganska många där, kan jag säga. Jo, men just nu, de två som sitter där. Okay. No licker to, the, ja, eller the, hur, eller hur? to bänken. Men okej, okay, vad har vi? Vi har Hendrix, Hendrix, ja. och sen så har vi då Chuck Berry, Ingvar Malmsten. Ja. Ja. Så nu är det dags, och nu tror jag att du kanske kommer ta en som finns med min lista också. Ja. Om, om du play safe. Ja, alltså play safe, det, det, det här... Det här finns, ja, det här... jag ser ju inte din lista, Nej, men jag det bara ser, gissar. Det finns, det finns naturkrafter som man inte kan förbise, <laughs> som i med Hendrix, och Edvin Halen. Exakt. Ja. Mm, där är vi överens. Ja. För att han... Eh, än en gång, om man kollar kriterierna, liksom, eh, viktig och nyskapande, ja, han... han han vände upp och ner på, på soundet på gitarren och hur rocken, upp, upp, alltså hur man såg rocken kommersiellt också är en ja, era verkligen. där liksom mm. discon höll på att dö ut och punken höll på att dö ut och någonting annat kom. Uh, och uh, kommersiellt jättestora, jätte mm. jättemycket plattor, uh, har varit med och gjort låtar som man fortfarande kan sjunga på och sånt. Och uh, jag, jag skulle säga, att, utan, jag, det här är ingen rangordning, men jag tycker för mig, så känner jag, har jag mer hjärta i Edvan Hayden till exempel än vad Hendrix, även om jag kan förstå, jag vet att du har väldigt mycket hjärta i Hendrix också, mm. men man kan, jag förstår Hendrix, jag förstår hans vikt och mm. gravitas in i itarismen, yes. medan Edvan Hayden är min hjälte liksom. Jag har, men, ens, jag har inte ens närheten nej, av att... Men han är min hjälte. Precis. precis. Och, ja. och för mig var det inte så för att det var gubbmusik, tyckte vi. Och då säger du, är inte Jimi Hendrix det? Ja, fast Jimi Hendrix kom senare för mig. Och Van Halen kom också senare för mig. Ja, ja. Även om jag kunde Van halen låta såklart. Mm. Alltså, alltså, kunde inte, Jag kunde inte spela dem, men jag kände mm. till dem. helt enkelt mm. Så Van Halen, absolut. Och om vi mm. sätter Jimi till höger med sitt fantastiska smile mm. så ser jag Eddie till vänster med sitt... Fantastiska smile. Ja, precis. Och när han mådde som bäst. Mm. Och, mm. Äh, ja, vilken, vi, vi vilken, vilken äh, person, ja, vilken grej. Så du har vi liksom, vi har, av tre så har vi två, äh, mm. bing bingo, så att säga. Mm. Rätt i rad och sen två som, äh, och mixar, ja, som ja. Sitter, nej, de litegrann. Inte och bänken utan de sitter och väntar på dom. Ja, precis, enkelt. precis. Och nu kan det bli intressant. Äh, ska jag köra igen då? Ja, du kan göra om du vill. Ja. Eller är det din tur kanske? Vet inte. Det är min tur. Det är det, ja, men förlåt. Du, du, Nej, det är jag... lugnt. Det är lugnt. Jag tänkte att du hade Van hejlen också. Det är din tur. <laughs> Ska jag köra? Ja. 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 Uh, den här är svår. Det är, svår. är vän av ordning. Det är helt rätt, för Ja, jag, jag, skitsamma, men... Och uh, oh, det här, här stod jag och... Chuck Berry uh, fuckade upp lite grann min lista, men jag var tvungen att ta honom. För han, fick, han flyttade på en kille som fajtas med en annan kille. Men jag måste nog säga... Les Paul. Mm. Lite, alltså det, det, här, det här kommer, bli, det här kommer mm. vi säkert prata en hel del om. Och varför Les Paul då? Alltså dels till att börja med så, alltså han var en fantastisk gitarrist, mm. som hade stort kommersiellt genomslag under sin period, 40-50-talet. Mm. Han var pionjär när det gäller att multitracka och eh, gjorde väldigt mycket för studiovärlden. Inte så mycket gitarrism, men så gav han ju namn till en av de absolut mest ikoniska och populära gitarrer som finns, nämligen Les Paul. Ja, fast vad har du i låtarna där? Ja, alltså... Ja, alltså den här, men... om man tänker sig människor som lever idag. Mm. Är det någon som vet? Alltså det är... Jag tror att det är väldigt många som inte vet att Les Paul är en person. De tror Exakt. att det är en gitarr. Ja. Så att jag, jag håller med dig, men jag, mm. jag, tror, jag, kan inte, jag kan inte säga en enda låt han har spelat. Nej, och det kan det knappt jag heller liksom. Och skulle man höra lite grann av de hits mm. han gjort med Mary Ford framförallt, så skulle man säkert känna igen många. Ja. Men jag har inte något. Men jag känner bara liksom att... Nej, ja, men jag förstår vad du menar. Ja, jag, jag, precis. Jag, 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 ja. jag hör vad du, vad, vad du säger. Ja. Men han får sitta på bänken också, för ja. jag är inte med honom på listan. Ah, Okej, okay. fair, fair enough. Men... Men jag, tänk, jag tänker att du tänker rätt. Jag var där och Nosa också. Mm. Och min fjärde, mm. eh, eftersom jag har två på berget då, och en på -byta banken. Den här höll jag på att byta fram och tillbaks. Massor. Mm. Men jag försökte liksom hitta en, en röd tråd i massa grejer som jag gillar. Idag. Eh, och titta tillbaks på. Och någonting som jag har lyssnat väldigt mycket på sista tiden. Och det är Dwayne Allman Dwayne Allman mm. oh. Kort, men mm. verkligen lysande karriär. Och om mm. jag tänker tillbaka på den tiden när han var verksam. Mm. Alltså, när han spelade med Derek and the Dominos. All, han, han var liksom överallt Att spela mm. Mm. Eh, Och förgyllde mm. många andras spel. Bland mm. annat Clapton då. Mm. Mm. Eh, så att jag säger Dwayne Allman All right Intressant, superintressant. Mm. Och han är ju inte en... Inte så kommersiell på gatan kanske? Nej, och han är en av dem som jag funderade på, men som jag inte satte högre upp därför att jag tycker att dels så... Jag tycker, sagt, alltså, kort karriär mm. och inte, han, han var en del i ett band och han var en känd gitarrist, men... Inte speciellt nyskapande egentligen. Jag tycker menar, du inte det? Hans slide. Nej. Och, På och, den tiden. Ja, av samma skäl. Mm. Nu, nu kommer ja, vi nu kommer ja, till diskussionen. Ja, ja, ja. Av samma skäl som jag, att det här kommer folk skrika in sin dator eller sin telefon, framförallt om de lite den äldre demografin. Av samma skäl som jag tycker att till exempel Eric Clapton och Stevie Ray är sådana som varför inte de är på listan. Och jag tycker, att, jag tycker på samma sätt att även om Eric Clapton och Stevie Ray har betytt jättemycket... Jag har inte så många, med eller. Nej, men det är lite grann samma sak. För att de är gitarrister som har betytt jättemycket. Eric Clapton skulle kunna varit där för att han lyfte ju faktiskt hela bluesgenren. Han gjorde som Elvis gjorde på 50-talet. Ja. Men jag tycker att anledningen till att han inte med på min Mount Rushmore är för att det är, och det här kanske är mina egna, egna liksom fördomar, men det är bluesgitarrister som egentligen gör samma sak som de gamla blues, svarta bluesjättarna gjorde, fast lite snabbare och lite mer kommersiellt. Gjort en jättelivsgärning, båda ja. de två, men, ja. men jag håller med dig. Men Eh, Dwayne Alman som sagt var, får jag byta ut honom då? då? <laughs> eh, det är nu vi kommer till det här häglandet här lite grann. Så. Men vad, vad hade du tänkt byta nej, ut jag honom? Jag säger så, han, mm. han lyfter på hatten och mm. hör vad du säger och säger att nej, men jag lämnar min plats på bänken. Jag sätter mig inte ens där. Utan mm. Jag hade en kort, fantastisk karriär som har betytt väldigt mycket. Mm. Fredrik gråter lite nu i en bord när han inte fick vara med, men eh, jag lämnar min plats till en annan. Jag gör walkover. Ja. Och, och det, alltså, jag, jag älskar Dwayne Allman och tycker att han är en där gitarrist. Jag älskar hur han spelar allting sånt. Men här ska vi vara tuffa? Liksom? Ja, men jag byter då. Det, det är fyra pers på ett berg. Jag har försökt ja. hitta någon i den här bluesvängen som har betytt mycket. Mm. Eh, både för mig men också för världen tänkte mm. jag. Och att liksom, man pratar om gitarrister framförallt så har Dwayne Alman betytt väldigt mycket för dem. Ja. Men jag säger... Eh, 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 <laughs> Keith Arbon höll <laughs> Nej, Keith Richards. <laughs> ah, om det... vi nu ska välja en sån här bluesambassadör som ändå gjorde något nyskapande som är, har varit ganska kommersiellt lyckad. Ja. Ingen favoritgitarrist till mig, men som gitarrist, om du stannar någon på gatan, mm. säg en gitarrist, så mm. tror jag nio av tio skulle säga Keith Richard. Ja, jag tycker han, han tickar några boxar. Han tickar här med kommersiellt. Mm. Och jag tycker det här att... Nyskapande. Det där tycker jag det spricker lite grann. Tycker du det? Ja, jag tycker, det. jag tycker det. Då tycker jag att Eric Clapton var mer nyskapande som gitarrist än vad Keith Richards är. Men jag ger, jag ger dig viktig och kommersiell. Fast jag tycker att Jag tycker, att Keith, jag tycker att Clapton eh, är Han är ju en skicklig gitarrist. Mm. Och spelade mer som B.B. King och de här och... Mm. Eh, Mother Waters och sånt. Liksom mm. koppade dem och gjorde sin grej av det. Mm. Men Keith Richards, han har ju begränsningar i sitt spel som gör att han gjorde något nyskapande. Som band mm. som jag lyssnar på idag mm. har influerats väldigt mycket av Keith Richards. Ja. Uh, Okej, okay, men det är min... Jag sätter ja, honom ja, ja, på ja, bänken. Ja, vi är inte överens. Men vi har två snubbar på, på berget bara. Vad har du mer att sätta där? Det här är en, den snubben som fick flytta på sig eh, på grund av Chuck Berry, eller Les Paul. Och det är Jimmy Page. Mm. För att jag, Om man tänker så här, viktig... Ja, han var med i en av de största band. Mm. Kommersiellt, ja, löjligt bra. Mm. Nyskapande, ja, om du tänker på hur han arrangerar alltså, gitarrerna. John Paul Jones kanske som var... Ja, nej men alltså, Jimmy, ja. alltså Led Zeppelin var Jimmy Page-band. Och mm. om man struntar i att han spelar ganska styltigt ibland, lyssna på hur han arrangerar gitarrerna. Lyssna på Kashmir. Jag tycker att han är helt på... fantastisk. Ja. Och eh, den timingen är ju helt unik. Jag menar, många tycker ju... Hans timing är inte den jag har i kroppen, kan jag säga. Nej. Och det gör, och det är många som inte har den timingen som han har. Det är ju väldigt svårt att spela Jimmy page Game just för att han har den här unika timingen ja. En del tycker att det är helt kass. Ja. Jag tycker att det är skitcoolt, ja. men det är väldigt, väldigt svårt. Han har inte den där in the pocket timingen utan han är lite spretig. Mm. Och, men, men lyssnar man på hur han, låtarna, hur han gör, alltså, hur han, alltså alla låtar, hur han orkestrerar, hur... Mm arrangerar hur han spelar korden. och även solen. Jag menar... Men, men, ja. men om jag, jag mm. säger så här att jag håller med. Mm. Eh, för det är ju en, en, en favoritgitarrist till mig också. Mm. Så att då lägger jag mer mina egna värderingar eh, i, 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 i fat med dina. Mm. Vi har tre snubbar på berget då. Mm. Är det så? Om du, om du kan köpa Jimmy Page så... 100%. Ja. Och att de, och kriterierna får alltså det är inte bara ja. Vi. Ja. Nej, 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 absolut. Ja. Jag, köper mm. jag köper det. Jag köper det. Jag försökte nog tänka liksom större, men jag tror precis att, som du säger, att det är... Nej, jag, jag köper det. Okay. Uh, jag skulle gå och titta på det berget med bara de här tre personerna, mm. vilken dag som helst. Mm. <laughs> titta på berget, det låter konstigt. <laughs> Okej, okay, men, men, men... Vad hade vi sen? Sen hade vi... Vad hade jag som... Eh, Chuck Berry. Chuck Berry. Då hade du Yngve. Ja. Mm. Den är, så den nöten är svåra att knacka kanske. Ska jag dra en till då? Mm, gör det. Alltså, nu ja. är vi inne på bubblare. Mm -hmm. eh, Santana. Mm. Alltså, ingen favoritgitarrist till mig. Nej, inte för mig heller. Men inte. nyskapande. Kommersiell, mm. ja. ja. Viktig. Ja, han, han gjorde ju någon grej, alltså när, när han kom fram på, eh, var det väl Woodstock va, 69, mm. eh, så, den här latininfluerade grejen och eh, med gitarren som... Mm. Kan vi sätta honom på en sån här, han står och värmer upp. Ja, precis. Ja. Får, ja. Jag, får jag slänga in ja. honom också? Eh, det finns ju några, några giganter som vi inte tagit med här. Alltså, mm. Eric Clapton förstås har vi snackat mm. om, men avfärdat lite grann. Till många SVT. Nej, jag skulle kunna sätta han också där, men, men jag tänkte ja. att, att det finns andra kanske som... Mm. Jag, jag, här är ett namn då, mm. uh, David Gilmore. Ja, eh, jag var där Nosa också. Mm. Eh, men han är ju mer Pink Floyd än Gilmore. Mm. Fair enough. Det har alltid varit ett ansiktslöst band som har varit en... Nu på senaste 25 åren har det varit Gilmore. Då. Ja, ja, precis. Men ursprungligen så var ja. de ett kollektiv där det inte nej, var... Nej, men ha, absolut. Ja. Han har betytt väldigt, väldigt mycket kommersiellt. Jag vet, är han så nyskapande? Alltså nej, egentligen. Som gitarrist så är han ju i samma genre som Eric Clapton. Mm. Fast liksom så att han har ju mm. rört sig det idiomet. Det som är nyskapande är väl kanske precis som Page. Att han arrangemangsmässigt och hur han jobbade med gitarren mm. men framförallt andra instrument och, mm. och sånt. Uh, men kanske lite hard sell så. Uh -huh. Får jag slänga, slänga in så här, så här lite från uh -huh. sidan om? och jag ska slänga in två sen. Okej. Okay. För att när jag snackade med Mike om det här så nämnde han två gitarrister som mycket väl, som, som fyller de här kriterierna så bara smäller om Tom Morello. Yes, förstås. Såklart. Och The Edge. Om du tänker på kriterierna, viktig, mm. eh, nyskapande, inget snack, mm. kommersiellt och löjligt. Mm. Och viktig den formen att... Alltså, Tom Arello tycker jag går bort, för det är väldigt nischat. Ja, fast han fyller kriterierna väl? Är det inte? Ja, fast alltså Yngve Malmsten är väl tusen gånger större och nyskapande än Tom Arello. Nej. Det tycker jag inte. <laughs> ja, det tycker jag. En nyskapande? Ja. Nej, för han tog egentligen Richard Blackmore, smällde ihop det med Råt och körde lite snabbare. Om man ska vara lite så här, om man ska mm. men vara Men Tom Morello har gjort en grej som han har gjort i 20 år. Ja, kanske. Nej, jag kan, vi, lite, jag kan för, inte, för lite. Vi har inte, vi har inte till, lyssnat till Förlåt, Jag har inte lyssnat till med... Okej, okay, men, men, mm. men ja... ja, ja vi spar dem. Ja. Men jag ska också säga... Alan hållsvart så att alla som spelar fler än, äh, än fyra ackord i en låt inte blir ledsna. Mm. Men han är inte så kommersiell på så sätt. Nej. I jazzvärlden, ja. Ja, vik fusion. viktig och nyskapande på många sätt. Kommersiell kanske inte. Nej. Nej. Äh. Och, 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 det, och han hamnar ju i exakt samma fack som alla de fusion Vi snackar John McLaughlin, mm. vi snackar Mike Stern, John Schofield. Alla ja. de här som... Nyskapande allihopa. Ja. Och... Kanske för att vi är lite genrebundna här liksom, men... Nej, men, mm. men det finns ju någonting i den här saying att en rockmusiker spelar fem ackord för fem tusen och en jazz spelar fem tusen för fem. Ja. Alltså, det ja. är ju inte lika kommersiellt stort. Nej. Path Metheny till exempel, jag menar, ja. Ja. wow liksom. Ja. Så att det är våra kriterier som sätts igen för de här fantastiska ja, men faktiskt. jazz och fusionmusikerna. Ja. Ex exakt, ja. mm. precis. Men jag har då en... Som, som jag hade, med, tog hade tog ner och hade Togner och hit dit. Men det mm. är också så här. Steve Vai Ja. Förstår du vad jag menar? Jag förstår precis vad du menar. Och, nyskapande går mm. inte att bli mer nyskapande mm. Och så tänkte man, ja ah, men Joe Satriani var, ju, var ju liksom för... Mm. Vai är mycket mer nyskapande mm. än vad Joe Satriani tycker jag. Ja, mycket mer egen Och framförallt då hade han en kommersiell, extremt kommersiell framgång med Whitesnake. Ja. Och inte minst David LeRoth. Och sappa Och sappa och, och, e ja, och sina egna plattor. Ja. Så att, uh, Men skulle stil... du välja Steve Wife för med Malmsteen? Du... Alltså... Det skulle jag, vara på nyskapande och gitarrvärlden med gitarrer. Nyskapande och, och kommersiellt så tickar han boxarna. Mm. Viktig, då tycker jag nog Yngve är viktigare än Steve Y. Mm. Ja. För att Yngve var mer en trailblazer när det gäller att, att bara forcera liksom, en ny gitarrstil än vad VAJ kanske var på samma mm. sätt. Och ja, ni som lyssnar, ni kommer ju antagligen inte alls hålla med oss. på något. Men, men jag, jag, jag tycker nog att Yngve är mycket smalare och mycket, snävare och mycket snabbare, smalare på alla sätt, men också både viktigare, än nyskapande, kanske inte lika stor kommersiellt vilka, som Vilka vi. har vi nu? Vi har mm. eh, eh, Jimi Hendrix, Edvan Halen såklart, ja. och så har vi Page. Page. Som vi som lyckades enas om. Men vet du vad? Mm. Jag, jag tror jag tar Shushuckan alltså. Ja. För att han får summera den svängen. Mm. Jag har liksom Albert King och alla de här kingarna liksom. Mm. Men, det, men de har betytt väldigt mycket för bluessvängen och mm. även för rockmusik. Men, men om vi summerar det med Chuck Berry då. Mm. Ja, för Chuck Berry var ju nog ändå mer kommersiell. Han slog igenom i den vita publiken mer än vad de andra svarta blues gjorde. Ja. Så att... Eh... Jag, jag tycker, jag, jag, hade, jag har massa favoritlista som jag sätter högre än men Chuck Berry. Vi Barry. har ju vår egen lista ja, också. exakt. Men ska vi, törs vi säga att vi är eniga om Hendrix, Van Halen, Chuck Berry och Jimmy Page? Ja, det är UG, UGGs, eh, utan Fölster då, för då du hade, du hade eh, Edge <laughs> suttit där. Ja, eller och Neil Young. Neil Young såklart. Ja. Nej, men grejen är att jag har en bänk här som eh, är, är gigantisk. Ja. Och har vi inte nämnt gitarrister som ni sätter på Mount Rushmore, så ber om ursäkt. Mm. Men det var, det var våra listor. Men här, vi liksom. tänker då att UGGs Mount Rushmore är en gigantisk skärm, mm. där man faktiskt inte behöver hugga ut i sten, utan man kan <laughs> ändra. Ja, men visst. <laughs> men mm. nu blir det, från vänster till höger, ja. då har vi då, vi sa Eddy Halen längst till vänster, ja. Schuckan va? Ja. Och sen så, i, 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 i mitten där då, så Paige. Ja. och så blir Page. Och så avslutar med, med Jimi Hendrix fantastiska ja. leende. Ja. Ganska grim lineup Ja men det får man lov att säga. Och då kan man säga, var är brudarna då? Ja, ja. De, de är också på avbytarbänken just nu. Ja, det är det som är så tragiskt. Gitarrismhistorien är inte en där tjejerna har fått så mycket plats. Tyvärr. Nej. Men vi har gjort ett avsnitt av det mm. och lyft fram det. Mm. Eh, superbra. Eh, men ska vi gå in på vår egna mm. lista då? Låt mig gissa att du har en på din egen lista som är på vår gemensamma. Mm -hmm. Jag skulle gissa det alltså. Ja, gör det. Ja. Ja, vad är det då? Jimmy Hendrix tror jag. Aha. aha. nu fattar jag. Jag har misstolkat dina. Nej. Jag, jag har inte, jag har inte, min egna innehåller inte de som jag har på den andra. Och det behöver du inte göra. Men det kan Nej. ju vara så att den signa lista ja, sammanfaller. Si ja, okej. Okay, okay, mm. Jag förstår. Mm. Mm. Jag tog inte med dem Nej, som okay. jag hade där uppe. Jag fattar. Jag fattar. Uh... Och bara, de jag, sitter ju äh. redan på berget, tänker jag. Ja, jag fattar, jag fattar. Men okej, men, okay. men mm, mm. nej, jag har inte Jimi mm. Hendrix med på min egna lista. Ja, kör. <laughs> min första på min egna lista, ja. det är faktiskt Conny Blom. Ja, förstås. Sveriges Jimi Hendrix. Ja. Så, okay. äh, och Claes Yngström också, för den delen. Men, men Conny har ju betytt väldigt mycket för mig, och det ja. har jag sagt. Äh, och, och i mitt egna Rushmore, tänk, jag ser den här scenen i Spinal Tap framför mig när de har när de har beställt den här, vad heter de där var stenarna i England? Vad heter eh, Stonehenge. Stonehenge. <laughs> när den kommer in och de har fått den i så här, en liten skala. De bara, vi har gjort ja. det, måtten som stod liksom. Det är min Montrational, lite, lite mindre. Ja, Conny sitter där med sitt svall. Ja, det tycker jag han gör sig förtjänt av. Mm. Uh, yes, och... Uh... Ja, jag hade, jag hade, jag hade min lista hade Edmund Halen, men han, han får gå upp till det blå, till den, till, han går upp i elitserien. Och eh, eh, han är där. Så jag, jag tar bort honom från min lista och ersätter honom med Andy Summers. Ja, kul. han pratar ju det mycket om. Jag pratar mycket om honom därför att han, hela, alltså, Police, jag hörde polis, eh, mm. jag tror inte jag hörde första plattan så mycket, utan jag small av på andra plattan, med mm. Walk on the Moon, Message In A Bottle mm. och allting. Och hans sätt att spela på, som var väldigt intuitivt, alltså när jag lyssnade på det när jag var liten så plankade jag inte någonting, jag tyckte det bara det lät så coolt. Och det hade, ja, det var någonting med det här sättet att spela på, som har följt mig i, i, i alla år på något sätt. Jag gill, gillar hans sätt ja. att tänka gitarr liksom. Just det. Mm. Och jag, jag har ju liksom inte haft någon gitarrhjälte förutom Hendrix då lite grann. Alltså det var ju, eftersom jag började spela gitarr, då var det ju Maiden och det där. Det var ju mm. liksom inga gitarrhjältar på så sätt. Mm. Alltså som, som din generation hade ju Page och Van Halen och alla de här. Mm, mm. Metalscenen, visst hade de sina gitarrister men det var ju inte på samma nivå. Nej, det, var, det känns som att det var mer kollektiv. Ja, band, var det var liksom så. Band, band, precis. Ja. Att... De hade duktigt i men det var inga så här gitarrhjältar på samma sätt. Nej. Möjligtvis Randy roads lite grann så, men, Ja men han ja, var också före ja. min tid ja, eh, faktiskt. Eh, ja. Eh, ja, Jake Lee var väl min första i sådana fall då. Som ja. jag verkligen såhär, shit, sådär skulle jag vilja kunna spela. Som Jake Lee. Mm. Eh, fuck, bark bark the Mooner här. Mm. Men ta din andra då, var Conny Blom först? Ja, men min är ganska fräsch lista. Alltså mm. Marcus King. Ja, hans, absolut. Han, alltså, hade jag kunnat spela en hundradel av det han kan så hade jag varit jävligt nöjd. Ja. Att jag älskar hans timing älskar hans lyx Och du är en jäken jazztränad då, så att det är väl mm. därför. Liksom, mm. Han har ju koll liksom. Ja. Men att han får, han har sånt... Otroligt flyt. Lite grann som Guthrie Trap som vi var och kollade ja, ja. på där. Den liksom, det, det, det... Tar aldrig slut. ta aldrig slut. Nej. Och det är bara limmar och limmar, limmar och limmar. Och där kan vi snacka om pocket. Alltså. Ja. Där, det, det är en gitarrist som jag känner hans... Ja. Alltså jag känner med den rytmen som ja. han... Förstår mig. Han är, fa han ja. är fantastisk. Ja. Ja. Alltså min lista är betydligt, betydligt gubbigare än vad din verkar vara. Ja. Ja. Så jag fortsätter med gubbarna här. Mm. Uh, December 1 först, och så måste jag säga Steve Lukather. Just hur jag växte upp med, just när man lämnar hela hårdrocksgrejen och vill utveckla sitt gitarrspelande någon gång i tonåren där så var han väldigt betydelsefull. För att han, var, han hade rockattityden, han hade soundet, han hade tajmingen och allting sånt. Men han hade ändå ett lite bredare ja. tonspråk liksom än, än vad de flesta penta snubbarna hade. Liksom. Så han hjälpte mig att komma vidare och upptäcka gitarren fast fortfarande en rockattityd om man säger så. Ja, men han, var stor, han var stor för mig och ja. Eh, eh, han, ja, på så sätt liksom för mig personligen. Mm. Men har du jagat sound där också eller? nej? Gjorde nog lite grann på 80-talet, då med Valley Arts och Mesa Boogie ja. och, och hela de här rack ja, och det sånt. Ja, det har inte någonting sånt nu såklart. Men... Nej, Fast jag har nog en ring nu som, låter mer, som kan låta mer ja, så ja, än ja, ja, har ja, ja, absolut. Men, men det är en annan sak. Det är inte ditt go-to-ljud. Liksom. Nej, men jag, jag lite grann jagade ljudet, det här med liksom att kunna köra den här. Han hade sånt som satt i hans fingrar förstås, den här attacken och tonen och vibratot. Ja. Skulle, och jag, jag tror att det hade låtit för jävligt om jag spelade på hans grejer, men han lär, folk fick det att låta bra. Uh, Steve Lukather, andra för mig. Ja, det din jag, andra... Nej, min tredje. Min tredje, förlåt, det, så är det. Precis, precis, som det var King, Conny ja. Bloom, ja. <laughs> Marcus King. Mm. Ja, men Den tredje funderar jag väldigt väldigt mycket på. Mm. Uh, och valde också någon som har uh, inspirerat mig väldigt mycket, som jag liksom kanske inte själv har som förebild sådär. Mm. Men som fortfarande är här nyskapande och eh, häftig tycker jag. Mm. öppnade upp väldigt mycket dörrar för mig. Det är faktiskt Joey Landrett. Ja, mm. ah, okej. Okay. Alltså jag kommer inte, jag, glöm, jag kommer aldrig glömma det första gången jag hörde hans spel, det här nedstämda och det här mm. brötiga, skitiga och kontrasten till den här fina sången och... Ah. Och, och, och alltså, blandningsliden här och där på... Alltså slidespelet. Mm. Uh, och det är någonting som jag själv inte behärskar för jag har inte lagt någon alls tid på det. Men, nej, men han uh, jag gick och såg honom när jag var på någon affärsresa i London och bara satt på hotellet. Och bara shit, han spelar ikväll. Jag gick ner och kollade. Uh, efter tre timmar och försökte få tag på biljetter. Stod som en tonåring <laughs> utanför och bara åh, oh, att sälja. Så hittade jag inte till slut. Uh, och det var helt magiskt. Och ja. Vi såg ju nu i Nashville också, mm. men, men då, det jag såg var ju hans solopryl då. Ja, just ehm, nej men så att han, han får vara med där mm. för den här nya, nya, men ändå gamla grejen. Så att ja. säga. Och, om, du, om du jämför honom med Ariel Posen då, är inte Ariel Posen där uppe också? För de är väldigt lika på något sätt tycker jag. Absolut. Ariel, ja. vi känner ju varandra, han är ju ja, asschysst snubbe och allting mm. sånt. Men jag tycker Joe pratar mer till mig ja. än ja. vad Ariel gör ja. äh, faktiskt äh, med låtarna. Mm. Ariel är ju oh, sjukt kompetent gitarrist. Mm. Sen så tycker jag om Joe, Joe's sound mer mm. än, äh, mm. än Ariels. Ja, intressant. Ja. Jag, jag kan tycka att Ariel lirar mer intressant, men att är är mer intressant, om du förstår vad jag menar. Om du ja. kan uttrycka jag tror att det så. Det är du lite också, Du har väl konsumerat lite mer Ariel än Joey kanske ja, också? Ja, faktiskt. Äh, jag gillar han, jag gillar... De har ju spelat han, samma band, ja, så att de är ju... De är ju... Stöpta i... De har ju samma förebilder och ja, liksom så, här, ja, men, så precis. Att, men, men just den genren tyckte jag var nyskapande när det kom för fyra år sedan. Får man säga så? Mm, mm. För, kom till mig. Ja, äh, absolut. Så tyckte jag det var skithäftigt. Gött. Ja. Mm. Men vi har ju våra egna. Jag kunna, jag, I Jolanders Anders bröstficka sitter Andreas Rydman. Då. Ja. Så tycker jag också. Och, mm. och ena bröstfickan och andra bröstfickan sitter Ola Gustafsson. Mm. De kommer som paket. Ja. Okej, okay, gött. Ja, jag fortsätter min lite halvunkna gubblista här. Då. Uh, Brian May måste jag ju nämna. Han skulle ju fan sitta på Mount Rushmore. Han, han, ja, ja, Fast han, han petar inte bort Chuck eh, Berry. Nej, han petar inte bort någon av de andra, tyvärr. Men han är, han fyller alla kriterier, men han är en, ett uns för lätt gentemot de andra. Nej, med Brian May är ju för mig är ju en av de absolut största hjältarbandet. Eh, bandet, han, alltså Queen, alltså fantastiskt. Fyra, liksom. Ja. ja. men du vet, Det är som Zeppelin, alla de här banden, där man inte kan plocka bort någon utan att hela grejen faller på något sätt. Och Queen eller. Ja. De, De kör ju på nu men det är inte ens närheten liksom. Nej, men närheten. Alltså, det är så sjukt för att jag tror vi pratat om det du och jag. vet inte om jag har snackat om det podden men när jag kollade på den här Queen-filmen. Mm. Har du sett den? Nej det har jag inte gjort. Ja, det, må det måste du ju se om du... Är, mm. är, för då är det liksom... Det är, är Live Aid. Mm. Eh, och jag kommer ihåg det. Mm. Och det var första gången... Inte första gången jag hörde Queen. Mm. Men för, för, för att då kom jag ihåg på sommarlovsmorgon så visade de ju såhär musikvideos ibland. Mm. Det var såhär David Bowie när han med sin gröna overall och Steve Rayvon. Och, här. Ah, just det. Eh, det och så var det den här We mm. eh, got break free när de var utklädda. Men på Live Aid var det första gången jag såg dem liksom spela ah. på tv. Och det är ju en av de mest magiska ja, framträdanden som har gjorts. Jag får gåshud, för att ja. jag var ju liten då, men ja. fattade att shit, det här är speciellt. Ja. Alltså hur de fick med sig hela det här staden. Ja. Alltså, ja. Och då var ju de dekis då. Mm. Det var ju deras return. Ja. Alltså för fan alltså. Ja. Du ser, jag, ja, ja. mitt hår står rakt Jag kommer ihåg det, jag ja. var inte gammal då. Liksom. Ja, det är, det är magisk, ett magiskt gig. Ja, Nej men fan. alltså just soundet med AC30 och sin hemmagjorda gitarr, hur han arrangerade, hur han... De här melodiska solona, hur, hur han, gitarren lät i bandet ihop mm. med allt andra. Alltså, eh, Brian May är en gigant för mig. Ja. Ja, cool. yes. ja och din sista ja, då. men min sista få, nu. Få, få, ja, jag kanske vet. Ja, ja, ja. ja, jag måste ju sätta här eh, bok och aktär. Det <laughs> går ju inte det. annat. Ja, men alltså, det, det. hade ja, inte ja. gått annars. Han har, han har betytt väldigt mycket. Eh, det är att när jag tittar på hans videos idag så lyssnar jag mer på vad han pratar om än vad han spelar. Eh, ja. Efter alla hundra videos. Man jag, jag hör hans gitarrspel. Det, det, alltså, på, på något sätt. Ja, det är något som är ganska intressant. för att jag, jag lärde känna honom via då liksom homeschooling och allt det här. och blev tot totalt golvad över hans musikalitet när han sitter och spelar. Hur han har de här konstiga finger, gummifingrarna som bara gör det här vibratot och timingen och allting sånt. Och sen så har jag blivit lite besviken när jag sett honom live. För jag tycker inte att... Jag vet inte om, om det här lugnet avslappnade gör att han känner sig... Förstår du vad jag menar, jag liksom? mm. att Det här videon vi skickade i, i, när han stod och spelade med Gother Trap. och mm. Så spelade han ett solo som... Ja, det är coolt. Mm. Och sen börjar Gaster Trap spela lite grann och sen bara wow. Ja. Så, eller hur? det vet inte ja. om tänkte på ja, det. Det liksom. känns som att han släpper fram Guthrie rätt mycket. Och när man, har du sett videon när han sitter och pratar om senaste plattan? Nej, det har inte gjort. Mm. Nej, men det förklarar han ganska tydligt så här att han, när de spelar in en skiva, det är Guthrie som står för de eh, explosionerna om man säger så. Eller hur? Och då, det är, då det, är som, det vi kom fram till. Ja, för att mm. han är mycket mer intresserad av komposition. Mm. Mm. Och dynamiken i, i liksom, han, han fick leka med sina syntar och, och ah. lägga komp och sånt. Och det ah. är det han går igång på. Han behöver liksom inte bevisa att han kan spela solo, för det, det för, kan man Ja, precis. För du, vi satt sa ju och lyssnade igenom plattan på vägen upp till Umeå. Mm. Ganska många timmar upp och lite, lite grann även ner. Och vi kom fram till att, Erik det nu? Nej, det låter som Guthrie igen liksom. mm. Så att det, det har du ju rätt Och till. han spelade nästan bara sin 62-strata som han har sålt. Sa han också Bessutom. Och Bursten. Right. Så ja. ingen 335 -a. Ah, så vi trodde right. emellanåt. Okej, okay, okej, okay, okay. äh, Och Gertrud mm. spelade vid sin tele hela tiden typ. Ja, äh. ah, men det tycker man. Nästan hör. Ja. Nej, ah, men så men, att ah. han måste få vara med på min Rushmore. Men ah. det är klart att jag har en lång lista med de här Yngve, Vai, alla Utan Steve Vai så hade jag aldrig spelat gitarr till exempel. Nej, så nej, att, äh, men det är inget jag lyssnar på dagligen. Nej, jag fattar. Ja, de här fyra som jag pratar om, de lyssnar jag på nästan dagligen. Ja. Ah. Inte Landret dagligen, ja, men nästan. Jättebra lista och en fantastiskt fräsch, liksom, alltså en öppen, fin lista. Och jag fortsätter med mina gubbar, ja, min du... sista gubbe. Kör! Sure. <laughs> och då kommer David Gilmore, eh, som tillsammans med, ja men alla de här, liksom som jag har sagt, har, har varit i, mitt, i min hjärna och mitt hjärta, liksom sen, sen jag började spela gitarr. Och har, ja. var och en på sitt sätt, betytt otroligt mycket, liksom mm. för för mig liksom. Och sen kanske jag inte plankat någonting eller låter som någon, men just bara det här det inspirationen av det hela. Skulle du, om du skulle, mm. måste välja en modern då? Mm. En gitarrist som inte är 70 bast? <laughs> för det där är 70-70-åringar allihopa. Ja, inte riktigt, men, men ja, så, jo, faktiskt ish. Ja. Um, en? En ny. Ja, eller... Ja. Halvgammal. Nej, men det Någon som inte liksom hade sin storhet på 70-80-talet. Ja, alltså jag, jag älskar ju Radiohead, liksom. mm. Johnny Greenwood mm. och Eddie Johnny Greenwood framför allt. Edge då? Edge, helt klart. Mm. Han är lite äldre ändå. Jo, men han är ju mm. ung i ja, nej, men men. Edge, helt klart. Och mm. eh, Radiohead-killarna, absolut. Mm. Eh, de är vid samma ålder. Ja, ah, de är lite yngre tror okay. jag än Edge Jag tror att de är lite... Ålder spelar ingen roll. Nej, nej, men, nej, men jag menar bara liksom ja, någon som ja. släppte en platta ja, på 2000-talet. Liksom. Radiohead släppte sina plat första plattor på 90-talet. Mm. Så att eh, de är väl yngre, men de är, mm. de är närmare 50 också. Eh, om det är någon annan... Ja, men alltså jag har ju dragits med lite grann av... Med dig och de här gitarristerna som jag tror jag inte hade upptäckt om inte du hade hjälpt till lite grann. Mm. Och eh, även Fölstrå skulle ska säga sägas. Uh, och uh, ja, Marcus King är svår, alltså, han är en sån där naturkraft liksom. Ja, men det är ingen som du lyssnar på ju. Jag lyssnar inte så mycket på honom. Jag Förutom bod... när du åker bil med exakt. mig. Typ. jag borde lyssna mer på honom, men det har, bliv har inte blivit det. Nej, uh, jag försöker komma på honom någon annan ny. Black Rose? Ja, alltså, ja. Fast är, ja är, goes without saying. Ja, men precis. De är i sektorsåldern snart. Liksom, jo, det men ska vi summera lite grann och bara... Jag hade en bubblare också. Mm. Ja, ja, för, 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 kör förlåt hårt. Förlåt bara. Nuno-Battencourt. Ja, uh, uh, Nuno, Nuno uh, uh, jag förstår. Jag hör vad du säger. Uh, som det heter. Alltså uh. för mig så var det coolt. För jag var ju, om man tänker sig Conny Blom och det här som jag pratade om, det här lite mera funk-metal-svängen där. Liksom. Så för mig så är Nuno-Battencourt mer betydelsefull än Tom Morello. Ja. Uh, för mig. Uh, uh. Ja. Ja, jag hör vad du säger och jag kan hålla Fem. med till viss del. Jag tycker inte han är lika nyskapande. Och Nej, han... men när pornografit kom, alltså än en gång, rytmerna, det är det jag går igång på. Absolut, men han är lite grann som Yngve. Han, han hade inte, ja, precis. Han, han är ascool och unik på sitt sätt, men han går i fotspåren av Edwin Halen och, och Randy Rhodes. Den eran, sitter mm. rist på något sätt. Fast med en extremare rytm. Ja, ja, absolut. Han är ju... Som ja. rör sig åt, för det, Tom Morello är ju... Mer rytmen, kan mm. jag tycka. Ja. En, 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 alltså, det är, han spelar ju percussion på Italien. Ja, absolut, absolut. Och kort nu, nu är liksom däremellan. Han spelar klassisk rock roll, men med det här percussiva mm. rytmiska. Paul Paolo Mendonso också, ska vi säga. Ja, ja det jag, finns så många. Ja, jag måste försvara, försvara Tom Morell lite grann, för att han har liksom shred solon och solon som inte bara låter som en scratch Nej, äh, för, förlåt, jag har lyssnat för lite. Men ja. jag vet ja. inte varför jag inte gått, jag menar det här rap-prylen som jag inte gick igång på. Nej, jag, jag tror det är helt enkelt så att genrer som man inte är i... Jag är så arga. Ja. <laughs> vilket fall som helst. Ja, fall som helst så Mike, du är en hjälte. Och ja, tack så eh, jättemycket. Tack för tipsen. Och eh, hoppas att ni eh, som lyssnar kan eh, försonas med oss i detta. Och gärna bidra med er egen Ja, men det är det Mount vi vill vi se. Eh, Skit i våra, det ja. är bara ta, våra. Ut, ta ut er frustration på Facebook och skriv av er. Gärna, precis. <laughs> ja. eh, och vi åker till Soliga Södern och Soliga Californien. Yeah. Fölster. Sådär, då kör vi Veckans fölster. Den här veckan ska vi snacka om Asher Electrosonic, en gitarrmodell. Den här gitarren har stötts och blötts i den här podden, minst sagt. Och med all rätt, podden hade inte existerat i sin nuvarande form utan den. Jag köpte den. Fick för ovanlighets skull lite feeling, la ut en New Guitar Day-post på någon Facebook-grupp. En Fredrik Heghammar hörde av sig och resten är, som man säger, historia. Den här har som sagt diskuterats i podden förr, speciellt i tidigare avsnitten, då den ännu då var Freddes nummer ett gitarr Men jag vill ändå dra allt en gång till, kanske en sista gång. Det är ändå jag som köpte den och nu återigen äger den och jag har lite tankar kring den. Men vi går tillbaka är 2017. Jag hade en gedigen Gibson-resa bakom mig. Jag hade haft SG, Firebird, 335, Les Paul. Jag hade en Custom Shop R9 Les Paul eh, som var fantastisk. Från en av de mer ansedda åren. Fin, flammig topp, låg vikt. Men som telekille i grunden så kändes det, i alla fall där och då, lite klumpigt med Les Paul. Så jag var öppen för någonting. Som lät åt Les men kanske som var lite nättare. Kändes lite, ähm, ja men lite mer åt i famnen helt enkelt. Samtidigt så var jag ju toksåld på äh, Rich Robinsons nya projekt Magpie Salute. Rich Robinson och Mark Ford spelade ihop igen, som de inte hade gjort på väldigt länge. Sedan Mark Ford hoppade av Black Cross 2006, tror jag, fem eller sex. Och de spelade en fantastisk mix av eget material, Black Rose-låtar och covers som kändes som utvalda just för mig. Alla mina bästa låtar med alla gamla gubbrocksbanden. Och Mark spelade på en udda guldig gitarr som i första anblick kändes väldigt ful. Men med tiden började ögat vänja sig. Och jag såg dem sommaren 2017 i Atlanta, hemmagig för Rich Rominson, och efter det jag hade sett den på lite, liksom, lite närmre håll. Så tyckte jag typ det var den coolaste gitarren någonsin. Och på pappret kanske precis vad jag var ute efter. Det visade sig vara en Asher då. Från byggaren Bill Asher i Venice Beach, Kalifornien. Jag kände till Asher på grund av Ben Harper. Som jag hade sett spela förband till Jam flera gånger. Och han spelar ju på Asher Lapsteels. Och det hade jag noterat. Jag spanade på Ashers hemsida. Men det kändes avlägset och knepigt att beställa en gitarr från USA. Jag kände dessutom ingen som hade köpt någon boutique-gitarr, vare sig svensk, europeisk eller amerikansk. Så tröskeln var rätt hög att hoppa från säkra märken som Fender och Gibson till att köpa något custombyggt från USA, med allt vad det innebär. Men Asher hjälpte mig på traven genom att lägga ut precis en sån här gitarr Mark spelade på i sin webbshop. En avbeställd customorder verkade det som. Så den satt jag och drömde om och när Bill sen några dagar senare satte ner allting som man hade i en stock i sin webbshop med 15% under Cyber Monday så kunde det inte bli enklare kände jag. Och så fick det bli. Och när den väl landade så var det till en början lite skav. Som lämnade en liten dålig vibb i gitarren för mig. Ni kan lyssna på avsnittet som jag tror vi kallade för butikresan, som är, Som kom någonstans i januari 2014 skulle jag säga. Där vi pratar lite mer om, om just de där upplevelserna. Men Heghammar var väldigt sugen på den här gitarren. Jag såg grönare gräs på andra sidan och den hamnade hos Fredrik några år. Men sen i höstas så är den tillbaka hos mig. Och jag är så väldigt glad för det. Med lite distans så är den perfekta gitarren som jag hade hoppats att den skulle vara. Ja, det är så den är. Och vad är det här för gitarr då? Ja, men modellen ElectroSonic är i grunden rätt Les Paul-influerad, fast också inspirerad av lapstils, inte minst i formen. Det är en Les Paul på så vis att det är mahognikropp, lönntopp, rosewoodbräda, halsvinkel, två handbackers, fyra rattar, trevägs-switch, huvud med 3 plus tre stämmisar. Ja, men vad som skiljer sig då är att den har en 25-tumsskala, så mitt emellan Gibson och Fender. Eh, neck through, eh, alltså halsen är, går rätt igenom som på en Firebird till exempel. Eller Jackson Soloist, även om det kanske inte var det som just eh, Bill Asher spanade på. Eh, lite mindre kropp och strängar genom kroppen på samma vis som en tele har det. Allt det här kokas ihop till en gitarr som känns lite som en snärtigare eller Paul. Lite piggare, lite brightare, lite nättare. Så för en Tele-kille som Les Paul så är det typ en perfekt gitarr. Mickarna är den här gitarren, ja men det har varit en resa. När den kom så hade den Ashes egna humbuckers. Jag är ganska kräsen gällande humbuckers, det blir lätt dovt och oinspirerande kan jag känna. Och de föll lite i det segmentet för mig i alla fall, där och då. Jag bytte till Curtis Novaks puffvarianter. Eh, kanske ingenting som Novak är direkt känd för. Jag tänker oftast på honom gällande så här, Goldfoils och jazzmaster -mickar. Men han gör ett sånt sätt och varför jag bytte till dem var för att det är det som Mark Ford kör på. Eh, de var dock, ja men de hade någonting, jag skulle ångra jag lite att de såldes. Eh, det sättet, för att de hade någonting. Men grejen med dem var också att de bara hade någonting. De hade en grej och det var ett väldigt nasalt ljud. Eh, som jag aldrig hört i en handbacke, varken före eller efter. Och det roliga är att efter, när jag hade testat dem, då fattade jag liksom alla klipp, när man hör Mark Ford spela på de här, så trodde jag att det där lite näsiga, lite såhär kokt waiga soundet var hur han har ställt sin rigg och sin stärkare, men det är ju de där mickarna som låter sådär. Eh, vilket är väldigt coolt, men kanske inte så mångsidigt, Då får vi se Men, ja, ah, fan, jag hade velat testa dem någon gång igen. Får kanske leta upp han som köpte dem, någonstans i norra Sverige. Efter det så hamnade det OX4-mickar, eh, paffreplikor från England, eh, med Alnico 4-magneter, low wind, hans standardutförande. Eh, och, och de satt ju i sen i, i, ja men, det var väl ett par år innan det hände hamnade hos Fredde. Fantastiska mickar, jättebra paffreplikor, som jag verkligen, verkligen, verkligen kan rekommendera. Och på den tiden som inte Brexit hade inträffat så var det ju rätt så smidigt och enkelt att handla från Storbritannien dessutom. Nu när gitarren kom tillbaka så sitter det ett Ron ellis i, som Fredrik har satt i, det som heter Signature. Och ska vi snacka lite snabbt om det sättet så är ju det, ja det kan man också hoppa tillbaka, det finns ju ett helt avsnitt om Ron Ellis-mickar där de här testas i just den här gitarren, så tillbaka och hoppa in och lyssna på det. Men signature sättet är ju ett väldigt spännande sätt som jag har haft ögonen öppna på. Just efter, om jag tänker på mina tonpreferenser, för det är då Ron Ellis take på hans optimala puffsound, Vilket ska vara väldigt klart och lite single Och han kommer dit genom att gå lite utanför boxen, använda annan tråd än man typiskt använder i puffar och så vidare. Vilket gör att de här mäter ganska högt, men outputen är ganska låg. De är inte riktigt lika midfokuserade och det finns liksom en single coil kvalitet i dem. Så jag var lite, alltså jag tyckte det skulle bli kul att testa, men jag var lite skeptisk till att det här kanske skulle bli lite kaka på kaka. Ashen är lite brightare, de här mickarna är lite brightare och så vidare. Men jag måste säga att, att det känns ju typ helt perfekt. Eh, och den här kombinationen gör att det blir, blir någon slags universell gitarr, eller man ska säga, den universella gitarren, alltså en gitarr som, som man verkligen kan göra allt med. Men inte på tråkigt vis. Den är väldigt mångsidig, men inte på tråkigt vis. Eh, för att det finns fortfarande massor av paffkvaliteter kvaliteter i soundet, men med en klarhet som kan, som liksom flörtar lite med singelkåren. Jag vet inte hur jag ska säga det, det låter väldigt, väldigt snävt, men det är fantastiskt. Jag ska dock testa eh, ox sättet i igen vid tillfällen jag har lite tid att mecka med sånt där. För det vill jag göra, men ah, vil vilken gitarr det är det nu alltså? Sen sådana små saker som att det här är nummer tre i serien. Där är nummer ett är Jackson Browns och nummer två är Mark Fords. Och att Bill Asher nyligen åkte ut med Neil Young som gitarrtekniker under en turné är sånt som egentligen inte betyder någonting men ändå betyder någonting för mig och gör att den här gitarren liksom får lite mer själ för mig här hemma på kammaren. Så tack Fredrik för att jag fick köpa tillbaka gitarren. Väldigt glad för det. Och tips till alla att spana in Ashers gitarrer. Jag hade gärna testat hans, ja men till exempel hans Tele-style som är lite så här, eh, men kanske lite hårtroddad tele, fast fortfarande är ändå jävligt classy, jättecool här. Och även Mark Fords signaturmodell, det är roligt att Mark Ford har en signaturmodell och särskilt också får spela med på en annan Azure-modell. Men eh, signaturmodellen där är lite så här, eh, Les Paul Special möter Strata, typ. Också jättecool, spana in den. Kan, nu ger jag en liten blinkning här, men det här kanske är någonting för musikbörsen Stockholm att ta in. Eller någon av de andra musikbörsen såklart. Ja, Fredrik Uffe, ni har väl snackat om det mesta kring det här ämnet förr, men vill ni tillägga något? Det kan ni väl göra, och om inte annat, ni kan upprepa lite också för att sist ni hade den här som, ett, som fokus i podden var väl 150 avsnitt sedan, typ så. Det har runnit vatten under broarna, som man säger. Och ni lyssnare, är det någon som har en äscher av eh, lyssnargänget här? Berätta i så fall. Vi kan väl höras i sociala medier. Vi finns på Facebook, Instagram, Podbean och YouTube. Och så hörs vi nästa vecka. Ta hand om er. Hej. Ja, men det här är ju en, det här är ju en eh, gitarr som har varit viktig för hela UGG. Ja, absolut. Ingen äscher, ingen fölster. Mm minst för tre, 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 två tredjedelar har det här varit en, en monumental gitarr. Får man väl säga på många sätt. Ja, absolut. Men mm. eh, jag skulle vilja påstå att du och jag höll på att titta på Asher som tillverkade innan. Men, men då kanske mer på... Vi hade ögonen på honom. Ja, absolut. Eh, och genom Mark Ford. Då, då. Ja. Mark Fords egna modell som jag jättegärna skulle vilja ha en. Mm. Eh, och Telecasten. Sådär, då. Ja, det är tele vad heter den? Det heter något med Tiva. Tidelux, Ja, ja, det? ja. En, finns det en modell. Ja. Ja. Som hade de här um, coola Blade-mickarna va? Mm. Och Veritone. Ja, mm. ah, just det. Som, Nej, en, men, som jag sa ja. i förra programmet att jag skulle komma tillbaka till. Modern ja. gitarr med Veritone. Ja. Lustigt nog så har jag inte Electrosonic en varitone. Nej, utan det är bara... Men de andra har alla andra modeller. de andra har, ja okej. Okay. Ja, men elektroniken är ju, ja, precis som födelsen sa så tyckte jag den var skitful när jag så såg den. Ser ut som ett päron Ja, precis. Jag. Ja, och, men precis som Frank Brothers, precis som många andra gitarrer som man tycker är liksom butt ugly first, växer på, alltså, det är just det här mm. när de inte är generiska. Quirky, som ja, vi men precis. Om det det, det hugger tag i en på ett sätt och som man reagerar, kanske först negativt, men sen så för nu tycker jag att Electrosonics är ascool. Ja, den är absolut. skitsnygg. Den, eh, den står på egna ben. Ja. Men den var ju din huvudgura, Mr. Liksom A av alla. Ja, verkligen. Ja. verkligen. Ja. Som jag sa, att så länge jag har den så kan jag experimentera. Ja. Men för att törs jag fråga, då, liksom, ja. vad gjorde då att du sålde din Nummer ett, din, den guran som du satte liksom som nummer ett under ganska många år faktiskt. Mm. Nej mm. men det är ju för att jag har en... En obota... Vad heter det? Obotlig sjukdom. Nej, ja det har jag också. <laughs> men nej men alltså en... en, en jag är lyckligt kär i min conversion. Alltså jag ja. är så himla glad att... Det var helt enkelt så att du behövde förlora pengar för att göra ditt race med med Ja, fast det var inte den. Nej, okay. Utan det var ju den 54 som jag precis har lagt ut till salu. Right. Kanske ska jag säga, jag, vet, jag har Aha. inte bestämt mig men. men, nej men, 52, 57, jag spelade ju bara på den och den har blivit sådär att, eh, jag blir så jävla glad när jag tar upp den. Så den, det var helt så den visst... stod bara, Aha. och då vet jag, visste jag att Fölster hemskt gärna ville han ville köpa en i gitarr igen. Det var ju han som köpte den där först ju. Han mm. tjatade ju till med den. Mm. Så att det, det är ju därför. Jag hade gärna, den hade fått stå här, eh, gärna, men jag hade inte spelat så mycket på den. Så du menar att orsaken till att den gick iväg var egentligen inte första hand för att få loss eh, cash, utan var för att den hade tappat sin nummer ett-position? Uh, alltså, Föll, föll, från piedestalen. Det cash mm. och att jag visste att det var en person som ville ha den mycket hellre än att den stod här. Fast hade den varit på din nummer ett fortfarande så hade du väl... Nej, då hade jag inte sålt Nej, så nej, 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 nej. De tre grejerna är ihop. Ja, ja, ja. ja. Absolut, ja. absolut. Ja. Nej, men så, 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 sen vet jag ju var den finns. <laughs> du vet var han bor. Jag vet nästan var bor. han bor. Jag ja. vet var han bor. Nej, men absolut. Den gitarren var grym. Mm. Eller var, den är grym. Ja. Hur, hur grym som helst. Jag skulle jättegärna vilja ha Uh, andra Azure-gitarrer också. Mm. Men mm. det blev sådär att liksom... Jag ville ha Azure. Men hur många gånger har inte jag suttit på köpknappen på en sån här t lux alltså, ja. hur många gånger som helst. Ja. Ibland har det dykt upp någon, uh, inte nu längre men för, för några år sedan, så, ja, men runt 25 000. Man bara shit den måste jag köpa. Och så har det liksom inte mm. blivit. Nej, det har, jag har ju varit där också liksom. Ja, ja du har ju också ja. väldigt. Ja. Men det, det och jag har också varit väldigt nära flera gånger, men det är någonting som håller emot. Alltså jag har fått, ja. jag tror jag också, jag har ju pratat med Bill flera gånger, eh, Bill Asher som bygger dem, och fått pris på en T-Deluxe svart med vit bind, nej, Turtle Binding och Bigsby. Oh. Hur snygg låter inte det? Mm. svart. Uh, men, uh, fegatur. Mm. mm. Sen var det ju lite så här också att när jag köpte Electrosonic av Fölster så mm. snuvade jag mig själv på den här upplevelsen som jag ville ha. Mm. För att jag hade ju bestämt då, det var ju då när vi höll på att byta grejer som igen men på mm. en helt annan nivå än vad vi har på att byta nu på sista tiden som är mm. helt knäpp. Men äm, då var det så här, nej, nu ska jag liksom beställa en gitarr och så ska jag gå och vänta och så ska jag åka till LA och så mm. ska jag uppleva, hämta den och, mm. och sådana grejer. Mm. Och det var då jag såg födelsedagspost. Jag vad oh, fan, någon har köpt min gitarr. Det här går inte. <laughs> ja, just det. Uh, nej, men uh, uh, Bill Asher är, och de här gitarrerna gör nu till uh, The Wolf, alltså ah. Jerry Garcias gamla... Ja, ah, just det. Grateful Dead-gitarrerna. De är ju ah. oss coola också. Ja, ah, visst. Uh, John Mayer spelar väl på någon i hans jam, jam band där som han kör med mm. gamla Grateful Deadarna uh, Inte min grej kanske, men jag tycker ändå det är ändå coolt. Ja. Sen skulle jag nog vilja ha eh, någon gång en lap -stil. Och då är ju Ashers, det är därifrån han kommer. Ben Harper. Ja, precis. Ja. Och ja. Ben Harper också, en grym gitarrist för övrigt. Ja. ja, men det är väl det. Ja, coolt. Även en -cool och jag skulle kunna ha blivit tredje ägaren av oss i UGG. Men äh, Fölster... Ja, men du gillar ju den också. Ja, men precis. Men ja, det kändes som att det var mycket, mycket mer rätt och mer logiskt att den gick tillbaka till Fölster. Det tycker jag också. Mm. Och sen så kan jag, om ni vill höra hur den låter, väldigt bra eh, representation av den, så kolla på Insulander Amps eh, YouTube-kanal, så finns det när Andreas Rydman spelar på den. Mm. Mm. Eh, inne i Insulanden. Eh, jävlar vad bra det låter. Mm. Mm. <gåll> Coolt. Mm. Men vi drar till Veckans Pryl då. Det gör vi. Jupp. Veckans pryl. Ja du, Fredrik. Veckans pryl. Tell me what... Vad var det? Tell me what you want. Tell me real... jag kan inte. Spice Är inte it no. no. Spice Girls? Heter inte den Wannabe? Ja, det kanske det är. Tell, what go go. tell me what speckling. you want. Tell me what you real want. Ja. I wanna... I wanna... Ja. I uh. yeah. uh, what uh, what uh, you wanna? Det trodde jag inte att jag skulle dra en Spice Girls-referens i våran podcast. Nej. Men det gör jag. Wannabe är då en bilateral bus i eh, overdrive. <laughs> bilateral, de är roliga. Bitronics, de gör fantastiska grejer. Alltså. det mm. är Alltså Um, vi hade en liten tanke om varför inte sitter fler sådana här på folks bord. Det kanske är för att de är för fina, jag vet inte. Eller för, är de för spejsade? Den här är ju väldigt vanlig. Jag tror inte det, För jag tror att gitarrister idag tycker de om coola pedaler som är spejsade. Och, ja. färg och, sånt, men... och den, just den här har ju då pedalvärldens kanske mest få klassiska kretsar just nu som alla vill ha. Ja Utom Ulf Edelön och <laughs> <Precis>. Fredrik Heghammar. <laughs> precis, det är eh, eh, ungefär. Ja, det är mm. alltså ena sidan är en klon ja. och den andra sidan är en eh, bluesbreaker. Ja. fast eh, med deras twist får man låta säga. Deras twist, precis. Ja. Eh, det är en dubbelpedal som sagt var och den har massa smarta funktioner som man kan... Eh, Eh, liksom köra parallell, blanda in clean, man kan köra den ena för den andra och massa grejer kan det göra. Mm. Eh, och jag tänker att vi ska försöka, vi demar några grejer. Mm, för att, mm. annars kommer det här bli en timmes lång eh, eh, program. Mm. Bara den här delen. Ja. Och, och, och på, så, jag tycker, du frågar liksom varför finns det fler sådana här på, på bord för? Och, en av orsakerna kan också vara att den kan så mycket och det är, de är alltid lite förvirrande att ratta. För, man fa, för att man fattar inte riktigt vad man gör alltid. Och ja, är, men den här är mer straight ja, forward. Alltså det skulle kunna vara så enkelt som att läsa manualen till exempel. Men, men, <laughs> men, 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 men gitarrister är ju notoriskt dåliga på det. Ja. Jag, menar, jag tänkte bara läsa som en förklaring. Nej, men, ab absolut, absolut. Och vi testade ju, sist vi provade en uh, Beatronics var ju den här fussen. Mm. AB, AB, ABL var vad den heter, mm. som är helt magiskt bra. Det var en av eh, de bästa ljuden på Retreat också. Ja, precis. Mm. Ska vi börja med eh, allting rakt upp och allting i mitten? Den har liksom två sidor. Eh, och på dem så finns det då eh, Drive, det finns volym och ton. Mm. På båda sidor. Mm. Och i mitten så sitter knapparna, Jag ska försöka eh, Clean Blend. Uh, uh, no clean blend, full clean blend uh, Vänta, clean blend medium clean blend, full clean blend uh, Sen sitter en till circuit där som är uh, båda parallell. Uh, ena in i den andra och den andra in i den andra. så att säga mm -hmm. Och så finns det en till här. Ska jag bara kolla på det är så små sträckor. Det är den. Mycket uh, mack man uh, mid boost, flat och low-end. Ah, okay. Så vi börjar då med uh, medium, clean, blend. Det är när den är i mitten. Ah. Uh, vi börjar med uh, left-to-right, det spelar ingen roll, vi ska köra en i taget. Uh, än så länge. Och så har vi då flat på uh, low-end. Eller midboost flat eller low-end-boost. Vi körde flat då. då. Right. Vi börjar cool. med sidan som heter 0, Circuit 0, ja. och Circuit 0 är då Bluesbreaker-sidan. Gött. Och först har vi då vår tysk-tele, det Deutsche Telecasta, och, och sen är så här. Kanon. Ja. Eh, Bluesbreaker-sidan i Wannabe med allt rakt upp. Gött. Låt så här. Ska, oh. jag prov, ska jag prova och dra på lite mer topp va? Ja, lite grann. Ska få lite mer gain också tycker jag. Mm. Det låter ju... Ascoolt. Oh, eh, låter ju Bluesbreaker. Fast bättre. Ja, <laughs> ja. ja jag är jag har ingen jättefavorit av det, men det här har bluesbreaken fast mycket hårigare. För jag kan sakna det här ja. lite hårdare på en bluesbreaker. Ska vi kolla den här cleanblenden då? Mm. Nu är det alltså medium cleanblend nu. Yes. Låter så här. No cleanblend. Full klimben. Ja, då hörde man strängen mer. Mm. Kände du det också? Eller? Ja, absolut. Om man går mellan full då och noll. Ja. ja. Vad föredrog du? Jag tog full. Ta strängen. Det här är så roligt när Tom Bukovac testar pedaler där det är clean blend i, Då kastar han ut dem direkt. Han hör det direkt sen. Eh, vi låter den, okay, men men vad, vad var det här? Var det liksom... är full clean. Så det har clean med här också? Ja. Och det brukar jag hata. Mm. Men det tyckte jag lät gött. Jag tyckte det blev bidrag till... Eh, ja, utan... i Dreamen funkar det jävligt bra. Ja, verkligen. Ska vi köra... Eh, då jag kvar den på full och clean blend då? Eller mm. ska jag sätta tillbaka den till eh, midläget? Mid Ja, det kan du göra. Ja. Absolut. Då tar vi då den här boost, eh, eh, mid-boost. Nu är det flat och så, så kommer jag sätta på mid-boost sen. Mm. Först flat då. Nu. Mm. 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 Ja, där hoppar den ganska rejält, eller hur? Ja, verkligen. Ja, spelar, nu är det tillbaka. Spela single-string någonting då. Mm. Jag bytte mitt i om du kände det Ja lite grann. Eller ja. ja. äh, tar vi då 'Low end Boost' om du kör något 2020? Sugar. sugar. Oj, det var ordentligt. Oj då, pruttigt. Ja men om, lead då, på den lead-tonen. Mm. Alltså flat först. kan ju funka. Ja. Mm. Ska vi nöja oss med den kanalen eller ska vi full-gain en gång så bara? Ja. Ja, coolt. Mm. Absolut. Sättet sådär som vi hade den Då går vi över till klonsidan. Ja. Då börjar vi rent, eh, vad säger man, svärkyrkan och ha allting rakt upp. För det är inte så man har en klon, eller hur? Eh, inte, <laughs> inte vad jag tycker, nej. Vi nej. testar så först och så mm. ställer vi in det så som, som, som vi historiskt sett har använt klonar. Och utanför yes. klon. Och utan först då? Klon. Ja, lite tube scream med näsa <laughs> middag. Absolut. Lite mer topp kanske? Absolut. Ska vi... Ja, mm. låter inte illa på något sätt. Mm. Äh, vänta, vi, vi kör de här eh, full clean på den också. Ja. Då? Då ska jag ställa in den så som vi brukar. Va? Mm. Gain på noll, mer eller mindre. Full eh, clean blend För det har ju klonen mm. när gainen är av. När man vrider upp så försvinner ju cleanblenden. Right. Eh, och så, så lite topp bara på det. Mm. Eh, först utan. Och så med. Har du gain på noll mm. i princip? Ja. Mm. Men, Ta jag känner, med humpar också. Ja. Känner ja. inte riktigt igen klumpen Nej, alltså, jag tycker inte jag heller. Nästan när man, stängt, när man hade den på medium, clean, blend så lätt det bättre. Då ska vi se. Circuit. 1 eh, eh, in till circuit 0. Det är väl så man vill kanske då. Vi kan testa det också. Ska vi ha Vi kör full så. Nu eh, åt andra hållet då. Mm. Nu spelar klonen efter. Eh, Bruce Och i okay. mitten då är de parallell. Alright. Är det parallellt nu ja. eller? Ja. Dra upp lite game på klonen. Ja. Mm. Eh, som sagt, här kan man göra mycket med den här röken. Mm. Just det här att kunna välja om de ska gå in i varandra eller, eh, eller klonen in i, i Bluesberg eller tvärtom är ju superanvändbart såklart. Mm. Jag tyckte inte vi fick till en clean... Fans, läs läser jag fel här eller? Vad är sista här? Det kan också vara så att, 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 master volume är längst ner. Det kan också vara så att Dreamen, sen alltså en gång det här att Dreamen puttrar lite grann och mm. en rörstärk hade kanske haft en annan liksom, ingångskapacitet. Ja, kanske. Mm. För att jag tror att alltså, klonen, när den står på clean, eh, då borde den liksom... Det här är så rent som det kan bli. Ja, jag kanske putta på streamen så mycket. Jag tror det faktiskt. Ja. Så att den är eh, säkert mer riktig än vad vi lyckades få till. Mm. Men Wannabe från eh, Beatronics. Yes. Bilateral overdrive. Ja. Ascool uh, burk ännu en gång faktiskt. Ja, men verkligen. Mm. Asgrymt. Men uh, vi säger tack för idag. Vi gör det. Ja. Ha det bra. Skepp hoj. Hej, hej!